God kväll, det är dags för Hofmeister and Kraw. Det är utsålt på Telgia salonger och vi är redo. Let the party begin! Då sitter jag här med 4/11 av Hofmeister and Kraw. Hur är läget, boys? Det är bra. Det är härligt. Peppade för kvällen? Helt klart. Det är tredje gången ni är här. Vad har ni för förväntningar för ikväll? Jag tror att det kommer bli en riktigt bra kväll. Vi har spelat i Telge fler gånger, tre tror jag. Ja, Pretzeltown för 10 år sedan. Vi har spelat många gånger i Telge. Det är lite som att komma till sina kusiner. Det är ändå Stockholm och Södertälje. Det är nästan inte som två städer, tycker jag. Men det är som att vara på hemmaplan på ett sätt. Ja, turnélivet. Det är mycket olika riders. Vad är det mest unika grejen ni har på eran rider? Har ni någon sån här röda MMMs eller? Ella brukar väl ha en polerad ros till. Polerad ros? Utsatt och snygg. Hur ser turnéplanen ut för sommaren? Vart kommer man kunna se er? Man kommer kunna se oss på en otroligt fet spelning i Stockholm. Man kommer kunna se oss på en fet spelning i Göteborg. Fet spelning i Holland. Man kommer kunna se oss lite över Frankrike. Sverige. Alltså vi är Norge. Vi kommer vara runt. Håll utkik på våran Facebook, Hofmaestro Facebook, och på Real Hofmaestro på Instagram. Yes. Men då tycker jag att vi taggar oss på Hofmaestro och ja, helt enkelt, nu kör han. Grym kväll. Lycka till, boys. Dish!
Hästhelge, jag måste bara säga, det här var en av turnéns roligaste gig. Det är kul att se att våra jävla kusinstad representerar. Vad säger du, 60? Nej, det är inget snack om saken. Ja, det är smarta grejer ur Jonnes mun här. Vad säger du? Nej, hur bra som helst. Det är inga konstigheter. Massa kärlek. Hoffmeister Hästhelge, snart igen. Peace! Thank you! Hoffmeister! Hoffmeister! Hoffmeister!